Niklas, just nu går det inte så där strålande för AIK. Kommer du ha varit med i alla fall och tryckt till ett Stockholmslag med Väsby? Det blev 3-1 mot Hammarby. Skönt att vinna där, kan jag tänka mig. Ja, riktigt skönt. Det var dags att trycka till Bayern lite. Extra skönt att vinna mot Bayern. Hur känner du själv dina prestationer? Du spelar mycket i Väsby, har inte fått chansen än att spela i AIK. Hur har det gått i Superettan? Det har gått bra. Jag har startat 19-20 matcher, inte koll exakt. Gjort bra ifrån mig hela säsongen. Som du säger, jag har inte fått chansen här än, men jag krigar på här, och får jag inte spela här så får jag spela tid i Väsby. Det känns bara bra. Säsongen har varit så där för Väsby också, ligger just nu på nedflyttningsplats, inte långt upp till öster på kvalplatsen där. Vad tror du om era chanser att knipa den? Jag tror vi har bra chanser. Jag tror det är en poäng upp till kvalplatsen, så vi krigar på. Det är samma sak som här. Det är fokus på att klara sig kvar. Hur känner du, hur viktig tycker du att själv att du är för Väsby spelare i Superettan, och hur bra är du som spelare i Superettan? Om vi ser till den här säsongen så känner jag att jag håller bra Superettan nivå. Hur viktig jag är för Väsby är svårt att säga, de klarar sig utan mig, men det är klart, jag har startat varje match som jag har varit uttagen i, så lite viktig kanske man är, men som sagt, de klarar sig utan mig. Du får känna på allsvenska spelare här på träningarna. Hur tycker du att du står jämt mot de andra spelarna i AIK? Jag tycker att jag står mig bra. Det känns som att jag är redo för en chans. Sen, hur nära jag är, det är svårt att säga. Som sagt, jag kämpar för att ta en plats här, men får jag inte spela så får jag spela tid i Väsby. Kanske svårt att svara på själv, men vad känner du att du ska bidra med om du får chansen att hoppa in eller kanske starta en AIK-match innan säsongen är slut? Nej, ett stort hjärta. Jag har alltid varit AIK sedan jag var liten, och jag gör mitt bästa. Kriga för överlevnad. Det är bara det som gäller nu. Det är bara att börja vinna. Jag blir intresserad av det, hur dialogerna ser ut mellan tränarna och spelarna. Du har ändå en speciell situation i och med att du får byta klubbar lite sådär. Hur mycket pratar du med tränarna om din situation och dina möjligheter att spela framöver? Nej, inte så mycket. Som sagt, jag tillhör truppen här och jag tränar här vecka ut och vecka in. Och sen så går jag ner och spelar matcher med Väsby om jag inte får spela lite här. Så mycket hur jag ligger till, hur nära jag är, det pratar man inte så mycket om. Bara man är här så betyder det att man är inte mil ifrån en plats i laget. Liksom. Så, ja. Du har suttit med på bänken i AIKs matcher och du har ju sett utvecklingen. Hur känner du att AIK måste förbättra framförallt, och vilka chanser har man att klara sig kvar? Jag tror vi har bra chanser. Svårt att säga vad som har hänt. Jag tycker att de matcherna i början, jag var med på bänken, jag har ju sett alla matcher i början av säsongen, så vi har haft lite oflyt, känns som. Vi har varit med i alla matcher. Sen nu senast på Trelleborg var väl den enda matchen som jag känner att det var dåligt liksom. Annars så är vi med i matcherna. Vi måste höja oss några snäpp till och se till att vinna helt enkelt.